Hejsan. Jag vill flod. Jag har odlat lite. Hoppas ni tycker det är fint. Det är min första dejt efter sminkningen. Det är inte så bra. Dumpa mig direkt. Ja. 140 kvar är det i alla fall. Jollo. Jag ringer mamma. Mamma, jag har en dejt ikväll. Va? Nej! Jag är fortfarande gift med min kamera. Hej då! Jag tänkte bara visa hur det gick och så ska jag typ på proven. Nej! Ska färglägga mina kritor. Hej då!